fan vad fel. Det bästa med vintern är att man behöver fan aldrig tvätta hojen. Jag har inte tvättat på flera veckor. Det är perfekt. Perfekt. Massa folk som har skrivit att de vill att jag ska vlogga mer, så bara följa med en helt vanlig dag. Så då blir det en helt vanlig dag så helt enkelt. Kom igen nu, kör dig! To figure out how things are twined. The ropes are choking us. If only I could blow. Punky. Nej, jag fick ju punka, ja, så att det blev ingen, det blev inte många åk. Jag hade tänkt filma lite med GoPro och så här körde, men det blev ingen med det. Så nu drar vi iväg och köper grejer istället. Perfekt, perfekt. Kan man inte köra kross så kan man i alla fall unna sig något roligt. Giganten i Karlskoga. Perfekt butik. Först, jag vill ha ett PS4 Pro, ett vitt. Det fanns inget PS4. De bara, det finns inga i hela Sverige. Bara, okej. Okay. Gick ut och kolla på Price Runner. Alla, så alla hade förutom Elgiganten i Karlskoga. Så bara, okej. Okay, ja. Så behövde jag ha någon annan grej, så jag kör om min kamera till webbkamera. Bara, har ni en sån här? Nej, det finns ingen såna. Vad gjorde det finns det? Nej, det finns inte. Men så fick jag visa han i hans eget program. Bara, här är den. Jaha, då har jag lärt mig något nytt. Ja, vi har inga sådana. Finns inte att få tag i. Ja, okej. Okay. Ja, har ni kamerastativ? Nej, tyvärr. Ja, men vad bra. Här blir nog åka till en annan butik, tror jag. Inte nog med det. Det finns väl fan ingen spolarvätska? Helvetes jävla röva. Ja, nu fick jag kärringstöpp också. Perfekt. Jag blir så jävla irriterad. När man liksom åker till en butik och köper grejer så finns det inte ett jävla skit. Det bara, nej, jag vet inte. Och inte nog med att det inte finns. De kan ingenting. Nej, det finns ingen som heter så. Håller på sådär som jävla idioter. Ett tips till er som håller på att driva butik, va? Var service minded. Var påläst. Ha grejer hemma för helvete när det kommer folk. Fullsketen i pengar. Och vi köper grejer. Förbannade jävla skönt. Så nu får vi åka hem istället och käka pizza, jag och min kusin. Vi ska slå ett jävla världsrekord, vi ska äta pizza på tid. Och vi ska utmana matkoma, och det kommer bli så jävla bra. Och vi kommer äta så jävla mycket pizza fort, va? Ha det bra, hej!